Man är svensk, va? Det är man. Och man är inte dum. Alltså, kom inte och säg något. I det här landet är vi svenskar, va? Vi kan snacka vårat modersmål. Vi kan säga U. Det heter inte Y. Som de där jävla ytlänningarna går omkring och säger. Nej, men U heter det, va? Jag är svensk. Jag kan säga U. U. Båt. U-länderna. Urvädersgrän. Det heter inte Y-båt. Y-länderna. Urvädersgrän. U heter det. Nej, men de är dumma, de där utlänningarna. Det hör man ju på snacket. Jag förstår inte vad de säger. Så dumma är de. Nej, men man är svensk, va? Man är tolerant, generös, liberal. Man sätter sig över sånt där, va? Man vill inte slå dem på käften. Man skulle slå dem på käften. Nej, men de är för många. Snyter jobben gör de också. Tar brödet ur mun på hederligt folk. Det är precis vad de gör det. Och så Y. Ja, men som en här nu som flyttar in i våran kåk, va, med sitt dumma språk där. Lössade han också, fanskap. Hela huset vimlar löss. Ytländska jävla löss. Ja, fast vi hittar inga. Nej, men man visste liksom att de fanns där. Det kunde man ju räkna ut med tårna, man är svensk. Ja, man är inte dum. Ja, ner på fika. Pubben. Dit kom han också, den där dumma gajan. Ja, fast han drack ingen här. Och han skulle göra sig märkvärdig, imponera. Fan. Hela pubben stank av hans jävla juice där. Ja, fast killarna och jag, vi visste. Ja, drack på rummen naturligtvis, fanskap. Kolka i sig ett par flaskor av sitt tura rödvin där innan. Sitt ytländsk jävla rödvin. Skulle vara bättre då förstås än en halvpanna renat. Svenskt renat, nej, man vet. Och det sa jag till killarna också, va. Man ska hålla ihop, va. Sån där jävel vet man aldrig vad man har. Nej, men titta bara på dem har ställt till det i de länder de kommer från. Det är grejer. Han var inställsam den där fan också. Hur tror ti att det kår för AIK på Söntak? Hur tror ti att kyss mig? Det kår för AIK på Söntak. AIK då. Bara för han inte kunde säga Djurgång. När skulle bli Djurgång nämligen? Jag själv skulle spricka på en gång. Så dum var han ju inte i alla fall. Fan, de håller på och gnager för de inte kan snacka. Jag blir så jävla arg. Ja, jag svarar inte. Nej, men jag menar, vad man än tycker om en sån där så säger man inget utan är schysst, va. Men han kör varenda söndag med hur tror du att det kvar för att jag bara sen tar fan. Alltså, det är bara vända ryggen till och avlägsna sig. Det gör de andra killarna också. Han ville vara med och fira Lucia också, va? Våran Lucia. Gisdrottning, sa han där jäveln. Jag höll på att smälla av på en gång. Hade han inget för den där inställsamma fan?
fick ta sina jävla gis och gå tända på bäst fan han kunde någonstans. Ja, så vacker då, då stack han då. Fort i staten eller nog. Nu har vi inget bröd i vårat kvarter. Frugan får gå en halv mil för att få tag på en limp. Han var bagaren där döven. Nej, men man är svensk va? Och man är inte dum.